Hejsan svejsan, Sari här ifrån Saris Stamping Studio ifrån ett snöigt lilla Edet sista dagen i november 2021. Idag tänkte jag att jag skulle visa er lite grann embossingfoldrar och vad man kan göra med dem. Kanske inte visa men prata, så kanske jag ska säga. Så, men innan jag släpper loss er i allt det här härliga, fantastiska mixed media-kladdet så tänkte jag att jag visar upp de här fantastiska stämplarna. Ifrån. Vi kan börja med Creative Expressions. Och då är det ett sånt här genomskinligt stämpelsätt. Dates from the past. Och då är det datum och siffror. Och då är det genomskinliga stämplar. Kolla in den här. Fabulous Felines. Eller Feline. Man ser en fantastiskt söt och gullig katt. Men på baksidan så ser man också att det finns lite fler stämplar. Det här är en gammal favorit för den som gillar lite marint havstema. Old Salt heter han. Och kolla in allt som finns med i det här sättet. Det är ankare och det är krabba och det är någon slags kompassros tror det heter. Fyr där, fisk och så vidare. Mycket gott för de pengarna. Den här är helt ny i butiken. Mustangs Harry. Mustang Sally vill jag gärna ha sagt, men Mustang Harry är det ju det heter då. Och då är det en häst, men så finns det också lite fjärilar och diverse annat. Men nu kommer vi till embossingfoldrarna. Och det som finns lite längre bort här. Det var hemskt långt bort det var. Det var långt bort där. Jag tar det när jag kommer dit. Jag såg nämligen en video utav Jennifer Maguire på YouTube. Och hon visade hur man kan använda embossingfoldrar på ett lite annorlunda sätt. Vanligtvis så tar man ju en folder. Det finns ju väldigt många fina att välja på. Och lägger in ett papper och manglar igenom i stansmaskinen. Och så får man ut ett präglat papper. Och det är ju fint. Man kan göra detta med enfärgade papper, mönstrade papper och så vidare. Och så får du textur och struktur på ett roligt sätt. Det kallas för embossing. Eller embossing då. Skulle du väl ta och vända på det här pappret. Då blir det debossing. Och där blir det då helt plötsligt håligheter. Som man kan fylla med till exempel såna här underbara kladd- och kletpastor. Jag ska gå bort hit. Visa lite grann vad som finns i hyllorna så att ni kanske får en... Aha, det hade ju varit lite läckert. Det som hade varit riktigt, riktigt bra från min sida här nu hade varit att jag hade haft några exempel att visa er. Men så långt har jag inte kommit för jag fick varorna igår. Men det som finns här till exempel då finns ju något som heter Paper Glaze. Finns i olika färger. Det kan man ju alltså nyttja till det här systemet. Att man liksom fyller i håligheterna. Gärna då med en spatel. Ett slags platt verktyg. Så du kan dra så att det blir tunt och platt och fint. Och sen finns även de här Lunar Paste-pastorna. Med skimmer. Men så finns det också de här lite matta. Ifrån Simon Hurley. Som har kommit in precis igår om man säger så va. Så ska jag ta och gå tillbaka till de här embossingfoldrarna. För då vet ni ungefär vad jag är när jag börjar prata om embossingfoldrarna här. Jag hoppas jag kan ge lite tips på vägen utöver detta då. Ska se här nu. Kolla in den här finfina snöflingefolden. Där har du en fin ram runt. Om vi nu släpper allt det här med att fylla baksidan med pasta. Och istället tänker att jag vill färga på ovansidan. Utan att för den skull få en massa färg och gegg i mitten. Hur gör jag då? Jo, jag har gjort som så här att jag har präglat ut den en gång ur ett skrivpapper så att det är tunt och fint. Och sen har jag då klippt ut så att jag har en mask att sätta fast i mitten på det här nya präglade pappret. Och så har jag sånt här temporärt lim. Alltså lim som inte fäster för evigt. Och så sätter jag den i mitten. Och då kan jag ju gå in med infärgningsborstar eller en brayer eller vad som helst. Och vara säker på att inte jag stökar ner mittendelen. Och sen kan man ju glittra och sådär. Och jag tyckte det var så himla fint när jag kunde göra det med något kort jag gjorde för 100 år sedan. Kan det kännas som. Så det är ju ett bra tips då va. Här har jag då en annan fin folder. Det är med blommor. Det är ju lite glansigt. Så jag ska försöka hitta ett bra sätt att visa upp de här. Men lamporna här gör ju att det faktiskt syns någonting. Men samtidigt så blinkar det eller blänker det. Sen så kommer jag till lite fler snöflingor här. Faktum är att jag kanske kan visa upp den bilden där uppe. Det blir lite tydligare. Där finns det också då snöflingor eller kristaller. Iskristaller kanske man kan kalla det. Här finns det då noter och piano tangentbord.
också rätt så läckert att bara ta svart pasta genom det här och att använda baksidan av pappret tycker jag kan vara skoj. Och det här kan man ju speciellt tänka att har jag då misslyckats med framsidan, vänd på den, ta vara på baksidan. Här är det ett spindelnät och här är det ju läckert om man då skulle ha ett svart papper och jobbar in något vitt. För ett spindelväv är ju oftast vitt. Så då är det ju käckt att kunna använda det på det sättet. Sen så kommer det fyrverkerier. Och vänder på den igen då. Så har vi den där. Och ni hittar ju de här sakerna under vecka 48. Och vad jag gjorde nu när jag gick all in med alla dessa embossingfoldrar var att jag tänkte att hur funkar det om jag vänder på det? Så det här måste ju vara motiv som inte blir spegelvända. Alltså texter är ju inte något att hurra för om man säger så. Alltså det får ju vara motiv som tål att vändas. Om man ska göra den här Jennifer Maguire-tekniken. Här är det tärningar. Och här är det mustascher. Kolla där vet du. Och har man då lite tålamod så kan man ju sitta och fylla i dem i olika färger också. Och framhäva kanske en i en egen färg. Då får man ha en liten spatel och lite färg åt gången. Men det kan gå om man har gott om tid. Ännu mer snöflingor. Lite mindre den här gången. Och sen så är det då kors. Och det här kan ju funka till påsk. Och när man tänker sig lite religionsrelaterat. Konfirmation. Och så vidare. Väldigt snygga kors får jag säga. Och de tål ju att vändas på, tänker jag. Och sen är det då LP-skivor. En gammal goding. Sen är det hjärtan ifrån Wesson Creative. Och de här som man visar här nu, de är som är normalstora. Sen så kommer det komma lite mindre där borta. Och sen är det ankare. Återigen, om man tänker sig den här Old Salt. Och så lite ankare på det. Varför inte? Havstema är alltid trevligt. Här finns det då någon slags bladverk eller kvistar. Och, nej, det är faktiskt kvistar och kottar. Är det? Så det är jul. Väldigt läckert. Där vill en komma och läcka här. Och det är Carabell Studio som är med här nu. Och då är det streck med prickar skulle man kanske kunna kalla det. Girlande. Girlanger har vi kallat det på tråd. Och sen har vi massor med hus. Och sen så kommer det lite timpan. Och tänk nu på att jag har ju massor med foldrar från timpan sen tidigare. Och den här heter ju Foliage. Kan bli ganska läckert. Tänk att göra någon slags guldpasta i den. Och sen kommer då Lumber. Och som sagt, jag ska bara visa lite grann snabbt och lite så här. Det finns ju en embossingfoldrar där. Och sen om jag går uppåt. Nej, men då vill den ju inte givetvis. Alltså, gimbal är bra, men den är inte alltid så att den samarbetar. Okej, jag fortsätter med de här små då. För då får vi tänka, de här är mindre. Och då är det nästan mini slimline. Tänk på det hela. Och då har vi då Pebbles, tror jag den heter. De små halvmånar, om man säger så, eller halvcirklar. Och sen är det små hjärtan. Stjärnor. Någon slags prickar. Och så är det då blandade stjärnor. Så frågan är om jag har väckt ert intresse. Jag för min del är lite småsugen på att testa. Och varför inte låta de här gamla godingarna komma till arbete? Det vill säga de här embellishment mousse-grejerna. Eller varför inte, vad heter de, Inca Gold ifrån olika företag. Så de här är från Nuvo. Så med det vill jag ju tacka för mig då. Det är som sagt, det snöar här i Lilla Edet. Och det är väl som det ska vara på landet. Välkomna till webbshoppen eller till butiken. Öppettiderna har ni på hemsidan. Hej hej!